Vi ska nu åka en dagskryssning med Viking Glory och Gabriella från Stockholm till Mariehamn. Ja, det är så att Gabriella ersätter Viking Grace. Vi börjar med att checka in. Nu har jag checkat in och dags att kliva ombord på fartyget. You know I had my share of heartache. I have experienced the journey's ups and downs. It's been a... Bästa passagerare. Fartygets befälhavare med besättning önskar er välkomna ombord på MS Viking Glory. Dörrarna till biodäcken är låsta under sjöresan. MS Viking Glorys hela besättning önskar er en angenäm sjöresa. Du har stigit ombord och dags att kolla in hytten som är på däck 5. Då kollar vi in hytten. Och jag har en dubbelsäng. Ja, det är alltid skönt med dubbelsäng. I sängen så har jag dubbla kuddar, filt och lakan. Här hittar jag också handdukarna. Och bredvid sängen finns ett sängbord, eluttag och en sänglampa. I hytten finns också en tv-apparat. Det är bra om jag vill kolla på tv. I hytten hittar jag också ett litet skrivbord med pall. Här finns också en spegel, en hårtork, eluttag, USB-uttag och en papperskorg. I hytten hittar jag också lite galgar och krokar och en hatthylla. I hytten finns det också en termostat om det är för varmt eller för kallt. Och så kollar vi in toaletten. En ganska vanlig hytttoalett. Vi har en toalett och ett handfat med spegel. Och så finns det lite tvål. Här inne finns också lite pappersmuggar. Och så finns det en liten dusch med duschdörr. Här finns också krokar till handdukarna. Och ska jag raka mig finns ett eluttag. Här finns också en papperskorg. Då har vi kollat in hytten och nu lämnar vi Stockholm och åker till Mariehamn. Och är dags för frukost.
Nu är det till frukost. Och nu ska vi se vad mer finns att göra på fartyget. För alla barn så finns det ett lekland ombord. Och har det tur kommer Willy Viking. Vill du spela spel? Då besöker du Game Room. Och då ska du ha en sån här. Ombord finns också en lekhörna för tonåringar. Ombord finns förvaringsboxar och bagagerum. Vill du fika medan du lyssnar på musik? Då finns torget och market. Heti rantaan kun
Gillar du inte buffén? Då finns andra restauranger som Koba, Ombord finns en taxfree och är du borta mer än 20 timmar, då är det skattefritt. Och nu är det dags att ta en drink i Algots bar. Och är det barn, då ska de en sån här, för då får du fria drinkar. People gone to space cowboy. Some gone in against your love. Some people ain't gone memories. When I speak of the pomposity of love. People talking about it, baby. You said I'm doing you wrong, doing you wrong. But don't you worry now, don't you worry now, baby. When I ride it, ride it, ride it, ride it, run home. You're wearing your mom's shoes, putting on her makeup. And even though I know these moments wouldn't last forever, oh, to me, you'll always be. Oh, one day you'll be dressed in white, all nervous with butterflies. In my mind I let you go, but in my heart you know you'll always stay. Daddy's little girl, a precious little angel, dancing in the living room and drawing on the table, wearing your mom's shoes, putting on her makeup. But even though I know these moments wouldn't last forever, Vill du vinna pengar till taxfree? Då finns Casinot!
Ivar i 23. Vi fortsätter med Ivar då. Ivar 23. I-23. Otto 72. Olof 72. O-72. Niilo 33. Så tar vi Niklas 33. N33. Vi börjar med 10 euro. Delad glädje, dubbel glädje. Applåder, 10 euro, målen i. Hyvä. Och då är det dags att besöka Vistarum. Idag med Finlanders. Glöm inte att njuta av soldäcket. Kauan niin haaveilin sua. Jossain jos ootat sä mua. Sulle nyt tahtoisin vain omistaa mun maailmain. Pilvet nuo taivaan ei näy. Jostain jos viirelleen käyt. Sulle nuo kukkaset maan ojentaa tahtoisin vaan. Ihana yö lähellä sun. Tunnen nyt sen olet vain mun. Ihana yö sydämen jäi luokseesi sun mun ystäväin. Tunteet nuo sisälläin mun. Aavistin näen vielä sun. Sulle nyt kertoa vain. Tahtoisin mun onnestain. Bästa passagerare, vi anländer till Mariehamn om en halvtimme. Landstigning och fartygsbyte sker via fören från däck nummer 6. Alla de passagerare som är på dagskryssning och ska vara tillbaka i Stockholm ikväll har fartygsbyte till Viking Gabriella. Den jag var en spillra av mig själv. Drev mot djupet, vind för våg. I ett liv av ensamhet. Sen kom du, jag såg med andra ögon då. Det fanns en mening med oss två. Du fick mig lyfta och bli fri. För jag vet att utan dig så vore jag. Och när han kommer till Mariehamn, vissa kliver på, vissa kliver av.
Jag ska byta till Gabriella och åker tillbaks till Stockholm. Du har stigit ombord och dags att kolla in min nya hytt som är på däck 6. Då kollar vi in hytten. Och jag har en dubbelsäng. Ja, det är alltid skönt med dubbelsäng. Så här kan 2 personer ligga och sova om man nu vill det. I hytten finns det också en fåtölj och ett litet skrivbord med en tv-apparat. Det är bra om man vill kolla på tv. Här finns också en pall med spegel. Här hittar jag också eluttag, en hårtork och papperskorg. I hytten hittar jag också lite galgar och krokar och en liten hatthylla. I sängen så har jag dubbla kuddar, filt och lakan. Här finns också handdukarna. Och ovanför sängarna finns en sänglampa och bredvid sängen ett litet sängbord med en hytttelefon. I hytten finns det också en termostat om det är för varmt eller för kallt. Och sen kollar vi in toaletten. En ganska vanlig hytttoalett. Vi har en toalett och en dusch med duschdraperi. Här finns också ett handfat med spegel och pappersmuggar och lite tvål. Här inne finns det också en papperskorg. Här finns också krokar till handdukarna. Och ska jag raka mig finns ett eluttag. Då har vi kollat in hytten och nu lämnar vi Mariehamn och åker tillbaks till Stockholm. Och är dags för buffé.
Nu äter buffé. Och nu ska vi se vad mer finns att göra på fartyget. Ombord finns en taxfree. Och är det borta 20 timmar, då är det skattefritt. Och vill du fika, finns Coffee and Joy. Och gillar du inte taxfree, då finns Kitsch Shop. Ombord finns förvaringsboxar och bagagerum. Vill du vinna pengar till taxfree? Då besöker du kasinot. 865, Olof 65, Oulu 65. Gideon 53, Gustav 53, G53. Berta 10, Bertil 10, bil 5. För alla barn, ja då finns äventyrskojan. Har du tur kommer Willy Viking. Och här kan du också spela PlayStation. Gillar du inte buffén? Då finns andra restauranger som Grill. She says stop and I say go. I say yes but she says no. Sen kan du alltid besöka vinbaren. Now
Vill du spela spel? Då besöker du Game Room. Och då ska du ha en sån här. Då är det dags att ta en drink i Updates pub. Och är det barn, då ska du ha en sån här. För då får du fria drinkar. Sen kan man alltid njuta av en drink på soldäck. Bästa passagerare, städning av hytterna har påbörjats. Ni har ändå hytten till förfogande fram till Stockholm. Och nu när vi börjar närma oss Stockholm, ja då börjar de städa hytterna. Då är det dags att besöka Club Mar. Idag med No Limits. Jag ringer på fredag, så ses vi på lördag. Där kommer det nya, tar oss en tur. Och Larsson dagen, vi tar promenaden. När morgonen lyser, över gran över flug. Had a premonition that we fell into a rhythm where the music don't stop for life. Glitter in the sky, glitter in my eyes, shining the way I like. If you're feeling like you need a little bit of company, you met me at the perfect time. You want me, I want you, baby. My sugar boo, I'm levitating, the Milky Way, we're renegading. I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I live it in you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I live it in you. Bästa passagerare, vi anländer till Stockholm om cirka 30 minuter.
Landstingen ser vi är däck nummer 5. Vi ber våra bilpassagerare att uppsöka sina fordon på bildäck. Vinglen tackar er för denna gång och önskar er välkomna åter. Och nu ankommer vi till Stockholm. Vissa kliver på, vissa kliver av. Jag ska kliva av. Fartyget åker strax tillbaks till Åbo. Nearly 20 years ago, I heard a thing called rock and roll. It hit me right between the eyes and left me almost paralyzed. I bought me records by the store, and even then I wanted more. I thought myself to reel and jive, and should it get it organized, I can jive, I can jive. Och jag hoppas att du gillade dagskryssningen till Mariehamn. Ge filmen tummen upp och prenumerera om du inte gör det. Klicka klockan. Gillar du den här filmen så också du åker med Glory och Cinderella till Mariehamn. Det här är Alexander Williamson på YouTube.